Balansera David. Placera ett eller flera objekt i lådan så att det motsvarar Davids vikt. Mest balanserad David vinner. Du har 5 minuter på dig. Wow, din tid börjar nu. Åh, oh, vad mäktigt. Kom, vi måste bara bära dig. Yeah! Jävla väg. Vilken väg är du? 90? Vera, 100? Nej. Nej. Ja. Det är Nassim och Annika som är kvar. Ja. Oj. Jaha, oj, jävla svårt. Nej, fyll den med grejer. Åh, oh, nu kör vi. Jävla tunga grejer. Men herregud, det här går ju inte alldeles för lätt. Det har gått 1,5 minut av 5. Vad kan du väga? Väger jag mer än du? Det gör jag ju, men... Om du får den, den är ju några kilo. Och jag hoppar i det. Jag tror det blir bra. 40 sekunder. Nej, men vänta, förresten, jag kan ju sitta i också såklart. Det tänkte jag inte på. Jag behöver inte den där. Det stod ju ingenting att jag inte får i. Aha. 20 sekunder. Så. Då stoppar jag tiden. Ja. Så då ska vi kolla om det är så att jag väger lika mycket som dig plus 4 stora stockar och ett fäste i paraply. Ja. Jag sätter mig nu så. Det är bra. Så håll i dig. Jag är lite klaustrofobisk. Okej, okej. Sitter du? Nej. Nej. Du sätter jag mig med full kraft. Oj. Ah. Oh. Nej. Vad gör du? Annika? Vad fan är mycket? Som du ser så... Hade jag inte behövt sätta dit den stocken? Nej, du hade heller inte behövt stänga locket, tror jag.